Ja, kul att vara här och presentera tillsammans med Jakob. Hallå, hej. Och vi ska berätta lite om hur vi har jobbat i ett projekt här. Men Jakob, du kan ju få... Ja, precis. Jag heter Jakob Luttinger och driver Kockums Luttinger Söderström arkitekter tillsammans med Tor, Rickard och Lasse. Vi drog igång för cirka 4,5 år sedan i pandemin. Tyckte det var skitbra. Hade inga jobb och tänkte väl att vi skulle göra typ något bostadsprojekt sådär. Men det vart inte så alls, utan vi hamnade i knät på Spärlingens backe 47. Den vägen in på Johannes och byggstyrning. Men ja, vi är ungefär 15 pers, sitter i Gamla stan. Håller på med det mesta. Och jag kommer från byggstyrning som är ett projektledningsföretag som jobbar med projektledning och byggledning. Och vi jobbar med fastighetsägare och tar hand om projekt hela resan som delad entreprenad. Och i det här fallet har vi jobbat med Vasakronan som är en stor fastighetsägare, det känner ni säkert till. Och vi har då gjort det här projektet Spärlingsbacke 47. Nu heter Grev Tureplan heter fastigheten. Den ligger nere vid korsningen Birger Jarlsgatan, Grev Turegatan här i Stockholm, nere vid Stureplan. Och det är en gammal fastighet. Precis, snabb, kort historik, byggt början tidigt 30-tal av Isak Gustav Claesson i någon slags gammal, eller en sån stran med, någon skulle kanske tycka tysk anda, men det var populärt på den här tiden. Och det är det fortfarande, det är väldigt fint. Och byggdes för städernas, alltså försäkringsbolag var minst rätt, och så var det också en av de första stora biograferna som sen blev Thank God It's Friday så småningom. Ja. Kort om det. Men det går väl vidare. Så här är i alla fall en snabb bild av hur projektet ser ut idag efter vi har färdigställt det och även som ni ser då byggt på en våning och gjort en omfattande rivning invändigt och så vidare. Exakt, så hela huset är helt urblåst eller vad man ska använda för termer. Och så har vi byggt på en våning så river hela gamla taket, eller demonterat det. Vi har faktiskt återbrukat jättemycket av gamla stommen och byggt en ny våning. Och i och med det här är då en kommersiell fastighet med bara kontor och restauranger och butiker i bottenplan. Och det ligger ju då i Stureplan mitt där i den här fina kvarteren, så det är ganska krav, den typen av hyresgäster som hyr det här huset har ganska höga krav på kvalitet och produkt liksom. Så därför har det varit väldigt mycket fint material och ganska roliga prylar vi har ritat in liksom. Ja, precis. Men samtidigt som vi har i tidens anda återbrukat väldigt mycket liksom av natursten och allting som vi har hittat i huset, sorterat ut, plockat ner, sågat upp, återanvänt i nya delar av huset och så vidare. Ja, exakt. Vissa delar av fastigheten har ju haft någon sorts klassning. Vissa rum har ju fått lov att bevara och återställa till hur det såg ut på 30-talet och återställa husets ursprungliga charm. Ja, precis. Det var ju just en av utmaningarna att egentligen trapphusen har varit liksom klassade och så även ett visst antal rum i huset. Men kan vi väl berätta om sen hur det gick med det. Ja, säg inte det. Och då kommer vi då som jag som beställare då. Jag jobbade som biträdande projekteringsledare och hade hand om allt det digitala i projektet. Så när vi fick i uppgift av Vasakronan att projektutveckla den här fastigheten så fick vi ärva en konsultgrupp och då kommer vi där in med våra digitala krav sen. Vi pratade med Vasakronan, kan inte vi göra det här digitalt, all in liksom. Allting kommer bli billigare och bättre. Okej, ja men kör på då.
Så då hade vi en kravställning då till Jakob på att vi vill inte ha några ritningar av era arkitekter. Vi vill att ni ska göra jättebra modeller. Jag tror jag har snott lite bilder av Tikab här på pappershögen. Så ni tog vår tryck här flik. Nu har jag en bild av er. Men så då gjorde vi helt enkelt en beställning till alla konsulter att vi vill ha modeller av er och så vill vi ha information paketerat från modeller på olika sätt för att vi ska kunna då handla upp olika entreprenörer och driva produktionen liksom. Så det blev lite helt så här, vi vill inte ha något bygga alla 90 grejer, vi vill ha en modell av Jakob. Precis, och då tyckte vi att det var lämpligt med en bild som beskriver hur vi kände oss när vi fick det här kravet. För att folk brukade tycka att Revit är så jävla dåligt för ritningarna blir fula. Och det är så här, ja, okej. Men vi kände oss så här. Så vi var ju jävligt nervösa och tänkte att det här är ju jätteläskigt. Men det visade sig att det var inte ett dugg läskigt. Framförallt inte, vi hade ju väldigt liksom pedagogisk hjälp från Johannes, men också byggstyrning som hade gjort det här flera gånger. Och liksom utveckla systemen, så att vi fick ju vara med och hjälpa till då. Att utveckla liksom våran metod. Och sen så har vi utvärderat det efteråt också vad som vi kan göra ännu bättre och sådär. Mm. Så det där gick över ganska fort, den här ångesten. Och nu är det snarare att jag har panikångest om jag inte får göra så. Så det bara visar liksom bara några bilder om liksom hur liksom detaljeringskraven då sattes på våran modellprojektering. Och då är givetvis varje objekt parametersatt och mängdbart och det är entreprenadsatt och sånt där som är nödvändigt. Du kanske vill. Ja, men precis. I och med att det var en befintlig gammalt hus och vi skulle in med massa nya flashiga grejer och få allting att funka i snitt och grejer, och vi ville liksom lösa så lite som möjligt på plats, utan allting skulle vara klart och genomtänkt och så skulle vi bara bygga det. Så då var ju Jakob och gänget tvungna att rita väldigt detaljerade modeller. Det gick liksom inte att fuska, utan vi har jättefina rostfria tak efter uppgången med detaljer. Det var upphängning och snitt och plåt inklädnad av krön, hur de skulle bockas, och ni gick väldigt långt ner i detaljerna, och även de här kulturklassade rummen då, som vi inte ska prata så mycket om, de blev väldigt detaljerat ritade också, med gammal fin stuckatur och lister och träpaneler och boasering har du lärt mig att det heter. Precis, vi kan faktiskt berätta att det är 2 av de här rummen som absolut inte fick liksom göras någon skada på. Så hade byggstyrningen delegation från Japan, Streambeam, de hade någon slags gemensam Streambeam-fest. Så gick de runt och visade projektet, och då fick jag följa med, och så skulle vi ta en bild där uppe, och så stod vi där och så bara jag sa, fan det känns lite konstigt så här, men jag kunde inte komma på vad det var. Men sen kom jag på efteråt att det var för de hade ju rivit allt, inklusive taket, så ingenting fanns kvar. Så då var det ju bara att bygga upp det igen. Och det gick bra, det blev ju bättre. Ja, men Jakob, hur ska vi byta golv i ett rum utan att... Nej, men det var ju ganska självklart. Det var ju det för mig också sen. Och vi fick ju godkänt för allt det här så småningom. Så det var ju inga problem. Men det är mer så intressanta saker som händer. Mm. Det blev jättefint. Men sen om man översätter då de här, bara en liten bild hur det ser ut i Streambeam då, när vi liksom tänder upp allting, alla detaljer, ljusinsläppet där som kommer in, och alla befintliga balkar som vi laserskannade in som går, som måste möta allting. Det är det man ser, jag har markerat den här befintlig balk, det är ett snitt här som går liksom där vi ska bygga en vägg mot det där, som behöver lösa det där mötet. Och då kan man undra, men den där balken, är den
stämmer den med att den här placeringen är rätt där i modellen? Ja, då klickar man på den, då får man upp textrutan där att först har konstruktören ritat av då en relationshandling från 1934. Vi hade ju massa olika ritningsunderlag. Sen har vi varit och mätt in den och faktiskt verifierat dess plats och justerat den. Då har vi lagt på där att den är inmätt det där datumet också. Så vi vet precis från vilket punktmål vi har också justerat den efter. För en massa sådana successivt driva, scanna, fixa, verifiera placeringar. Och sen kunde då K fixa till det och ni fortsätta rita liksom. Och just den här dialogen vi har haft under projekteringen kring saker i Streambeam. Att här upptäcker någon att undertaket som Jakob har ritat, borde inte det ha samma nivå som de andra plattorna här över baren? Så har vi inte det på ett möte. Då ställer den en fråga och sen justeras det till dagen efter liksom. Och det har väl funkat bra, ja. Det fungerar jättebra, men alltså hela den här realtids liksom projekteringen. Att det går så effektivt och snabbt. Jag tycker det var väldigt bra. Och vi proppar ju in information och kopplar ihop och ska göra allting så enkelt som möjligt. Så dörrkort till exempel är en komplex sak i alla projekt. De vill vi inte ha liksom, vi vill inte ha en pdf heller på dem. Vi vill bara titta rakt in i databasen. Men för att göra det tydligt och enkelt för alla att förstå, det är jobbigt att scrolla i en tabell med massa nummer. Så vill vi fortfarande, men då kan det väl se ut som ett klassiskt dörrkort då. Men vi använde ett Rufus och kunde koppla ihop då det med Streambeam. Och så när man klickar på en dörr, då kan man klicka på dörrkort. Då genereras det här bladet direkt från databasen, aktuell data. Så man hade inte gjort några leveranser av dörrkort, utan vi uppdaterade datan och stämplade datan bara. Och så tittar man den och kunde konsumera den i sin telefon eller paddan direkt när man behövde den liksom. Och ska jag lite bara... Så här ser det ut då i Streambeam när vi har liksom rivit av taket. Så här har vi släppt bort liksom. Nu har vi rivit, nu är det toppvåningen där. Det är bara väggar och en pelare kvar där. Sen ritar ju K in allt stål som behövs. Tyvärr behövde vi en hel del stål där uppe. Vi försökte använda trä så mycket som möjligt. Men då var det här då entreprenaden, det är 21 tum smide liksom. Så det är alla objekt som vi beställer av smeden som den ska installera. Sen beställde vi från Habitech att de skulle montera trästommen. Då var det alla objekt som är den entreprenaden. Sen var det plåt, entreprenaden, alla objekt som tillhör den. Sen kommer glaspartier och fönsterlamellerna där som Jakob ritar. Den entreprenaden. Så man kan hela tiden och så vidare. Så alla objekt till en entreprenad och ett skede man kan tända upp liksom hur man ska se det här. Och när man jobbar med datan liksom på ett fint sätt. Det här är finsnickeri. Då ritade ju du, Jakob, här alla inklädnader av pelarna och fronterna till radiatorerna. Yes. Fönsterbänksfronterna. Så då är det isolerat nu, den entreprenaden här. Och klickar jag på en sån och klickar på vad du har valt att kalla den här typen. Då kan jag sortera här och mängda. Av den här fronten, den här typen med den här bredden, så har vi 32 stycken sådana här paneler. Och man får ut exakt vart de är. Och snickeriet, entreprenören som kan tillverka och montera de här liksom exakt där du vill att de ska vara. Så man kan liksom förmedla precis vad det är man vill ha placerat precis där man vill ha det. När Johannes gjorde den här bildsekvensen häromdagen så gick det upp för mig för första gången hur pedagogiskt det är. Även fast jag har jobbat med det ganska mycket. Så att, jag har liksom inte sett, jag har ju bara petat mina bitar liksom. Men supercoolt. Vi kör en liten odyssé här över liksom hur det har gått till under och hur sen slutresultatet har blivit. Så att vi kan ju tillägga att byggstyrningen gick ut med såna här Google-kamera varje dag på bygget som
Så vi hade tillgång till 360 graders foto som uppdaterades varje dag, som var extremt användbart. Så har vi försökt liksom lägga in då hur det såg ut med kamera och sen hur det blev på slutet. Så det blev ju mycket bättre än till vänster, tycker jag. Här kan vi knyta an till den här historien om den här rivningen som inte jag och Begrepp var tvungen att göra. Så det var ju det som jag stod där, förstod jag vad som hade hänt. Och sen ser vi till höger hur det faktiskt blev. Och det här var ju givetvis sanktionerat av våran antikvarie, så det var inte någon som liksom begick ett övergrepp. Men det är ju sånt där som man lär sig när man som arkitekt är man inte lika mycket i den här liksom byggvärlden. Så att man får nya insikter. Lite mer sånt här. Här är kanske norra Europas snyggaste tilluftsventilation, tycker jag. Utan någon egentlig konkurrens. Ja, och sen av en byggstyrning har jag då styrt upp otroliga liksom, entreprenörer som har gjort ett fantastiskt jobb, och vi har varit toppen. Ja, och ni har ju haft möjlighet att liksom vara mer involverad i byggprojektet. Liksom när ni är i Streambib, ni har en dialog med entreprenörerna i Streambib. Liksom. Ni förmedlar, entreprenören stöter på problem, vad har ni tänkt här? Ni kan svara där, ni kan uppdatera modellen till dagen efter och liksom så här lösa problemen väldigt snabbt tillsammans med produktionen. Precis. Vi avslutade med det här. Och vi vann totalvinnare årets bygge 2025. Även Håll Nollan, arbetsmiljöpriset. Där Kalle Svansbo, han är jättestolt. Det är han all rätt på. Och överlämnat i tid. Höll budgeten. Ja, det vi sa till Vasakronan innan så här, men nu kör vi det här digitala sättet. Vi kommer hålla tid och budget. Det gjorde vi också. Så det funkar verkligen att utmana och jobba, och det är inte så komplicerat. Även fast ni var jätterädda så... Ja. Men det som jag sa, nu är vi jätterädda att inte få jobba så. Ja, exakt. Så fler ska våga och köra så här. Det är jättemånga duktiga konsulter som kan sånt här nu. Så det är bara att köra. Tack!